Sanna Nilsens nya ord om Pernilla Wahlgren, väljer att tala ut efter Allsång på Skansen, Du var så. Efter 7 år som allsångsledare tackade Sanna Nilsen för sig förra sommaren. Då lämnade hon över stafettpinnen till Pernilla Wahlgren, och under fredagskvällen möttes de båda stjärnorna hos Tilde Dom Paula Eby. Då passade Sanna på att berätta om vad hon tycker om sin ersättares insats hittills. Sommaren har bjudit på minst sagt blandade känslor. Den drog igång med mycket sol och värme, medan vi under de senaste veckorna har bara fått njuta av moln och mycket regn. Men det är tur då att det oavsett väder alltid finns en sak att se fram emot varje sommar, allsång. Under de senaste veckorna har vi fått njuta av Lotta Engberg som bjuder på storslagen underhållning varje måndag från Liseberg. På tisdagar däremot är alla strålkastarna riktade mot Soliden-scenen där Pernilla Wahlgren tar ton i Allsång på Skansen. Och vilken allsångssäsong vi har fått vara med om. Lasse Holm hyllades i Allsång på Skansen. Från Soliden-scenen har vi fått se hur flera av våra mest folkkära och älskade artister har hyllats. För ett par veckor sedan hyllades Carola med en specialskriven version av Främling, där Pernilla hade bytt ut ett par ord i låten för att hedra artisten. Dessutom fick Lasse Holm ta plats på Soliden-scenen förra veckan när Pernilla ville hylla stjärnan inför hans 80-årsdag i vinter. Bland annat fick Lasse själv riva av sin underbara 80-talshit, Cannelloni Macaroni, till publikens och tittarnas stora förtjusning. Efteråt var det en märkbart rörd Lasse Holm som berättade om känslorna efter att ha blivit hyllad i Allsången. Om man får en sådan mäktig hyllning efter allt som jag har gjort under mina år, så är det både rörande och hedrande, sa Lasse Holm till Aftonbladet. Pernilla Wahlgren om mötet med Sanna Nilsen. Ja, det har varit en fantastisk allsångssommar på många sätt, inte minst speciell för Pernilla Wahlgren själv som gör sin första sommar. Och en person som vet exakt hur det kan vara att leda just Allsång på Skansen, är Sanna Nilsen. Efter 7 år lämnade hon programmet förra sommaren och tackade för sig. Sedan stjärnan hoppade av har Pernilla tidigare berättat för Nöjeslivet att de bara fått chansen att få en kortare pratstund med varandra. Jag träffade Sanna i Göteborg, hon önskade mig lycka till och är jättegullig, har hon sagt. Men under fredagskvällen fick de en chans att mötas en längre stund. Sanna Nilsens nya ord om Pernilla Wahlgrens insats i Allsång på Skansen. Tilde Dom Paula Eby hade nämligen bjudit in Pernilla Wahlgren och Sanna Nilsen till sin talkshow, och det blev ett minst sagt glädjande möte. De båda stjärnorna strålade mot varandra när de gjorde entré i programmet, och de hade båda sett fram emot chansen att få träffas. Då passade Pernilla på att tacka sin företrädare för Sannas insats i just Allsången. Sanna har gjort ett otroligt jobb under sina 7 år, och så har hon lämnat över stafettpinnen, sa Pernilla då. Sanna Nilsen ser märkbart rörd ut över orden och strålar tillbaka mot Pernilla. Och när hon får frågan själv om vad hon tycker om sin efterträdares insats, sparar inte Sanna på orden. Hon har bara gått att säga om Pernillas prägel i Allsången. Du var så fruktansvärt bra och är, verkligen. Vi sitter och tittar på det varje tisdag, sa Sanna.